ett rukt samfälla vi en äckliga kompetenton falske annekon och vi har ett fantastiskt vinnelöv som hever just okkara samfälla rukt. Vi har ösnu ett frutierlöv som störst och brott och äckliga välfyr. Vi har just en galtande annekon och vi har just en galtande mittlen det främst land i heimnon innanför talv, innanför swimming og flere æra utrådgrøyner. Øysen fotballtren hever gjørst og vi da var felt ståland av fotballsfall. Bragt som djeva ljøv og i utheim, og som hava sett førjer av heimskorst. Det ingen evig at hitja vid atter, så ingen som ivast i at han var rett å bytja summihallar. At han var rett at færa fra grusvattlen til kunstgräsvattler. Og at gjera utrådhallar som kunde gjeva og menna håndbalte og fotbalte og flåbalte og badminton og så judo og erika og imenskun utrådhallar. Det ingen evig at omstående til fotballen blir månande bedre til vi finner græslisvattler. Og det ingen evig at hvis vi ikke at støye av føreske fotballen skal betrast og mennast, så det ekvelige tøyende at vi tårer brød opp på noen og bytja eller djeva målaga fyrir a bytja øyna eller ganske nekrar fotballshallar alt etter hvordan målagan a futja der. Jeg vet godt at det øyland å si, ja, men det skjer så øyland nå, det alt målet gongt og så Men vi sier ikke at det skal gongt til morgen. Vi vil bare melde til, og lukte ikke samtidig retta, og spurningene er fremme nå hvordan det til at man tåser om 40 millioner, tar man for noen arrangement tåser om 100 millioner. Det opplysninger vi da finner fra fotballsambanden at bytja en slugehøll kommer litt av tøynevån. Og pura samfunnet om at det finnes nekk kreative folk ute i landet som lattelig kunne samla no mye peninger til begge innanlands og kanskje også utenlands for at få fæter av de nye pengene. Og det ikke rett av oss som landspolitikere skapa gode karmar og verda seg i vinneløvnen eller i okkar frutarløv. Jeg halte avgjørst at vi spennende kunne søke fram til at har målagene som okkar unga, raska folk få vi at venja mer og venja langre og at venja i gavun omstånd til færa gjør urslit. Hvordan nek betyr det ikke for okkon som tjau? Hvordan nek betyr det ikke for okkon som mennesker og einstaklingar at vi tar vi suttja og høyra hvordan vel det gongst føringen tar vi distast i møte øren tjau. Jeg halte her for meg over at dette her et ekkert godt og positivt oppskått. Jeg synes jeg for meg nikker, så det må være gøyere løy. Jeg halte at samtidig, utan affæra at teka nekan at det døbrosøyen, så kjennes det sinter av hovalet at samgångfolk velja at hvis øyner og somtale er være positiv og negativ, er være fire og imot. Altså man blir sinter forvirret over hver stenter samgången velja og hesten oppskått. Jeg må si at mye vevn at et samt løkting kan standa sammen om hette oppskåttet og ta i noe til å gjøre så ytland jeg finner ikke oppskått ur nevnden og løkting så kanskje det er et hoskått at vi kunne være samt om akkurat hette oppskåttet. Takk for å ha med. Takk for dem. Jan Leif Johansen, det var.
Tack för informationen. Jag ätlar inte vara ogrejer i Rom, och till 28 grejer från det som jag menar. Jag menar uppskott är gott, men jag halte att det är ett avtag på det jag brukar, ta vi vid ha växande arbetslösa, och att vi att han har kunnat vara vid till att skapa mer jävna budskap i förrjun. Till ta halte jag slukt uppskott är fantastiskt, och till här är halte jag så lower uppskott har haft allra bästa karmar. Ta ut här arbetslösa som växer och lagkonjunktur i luften. Ta heta kommer vi ett ordentligt gott avtag. Akkurat nu är sån ek fer att i halvtid att gilteskomman här och är inte den rätta. Tack för det. Tack för det. Jakob Mikkelsen, va? Ja, jag måste säga Janne för stark gröjer ut hur man säger. Att han helt rätt gott uppskott, men att man är ganska stäcka. Och det är så en hållning som jag har viring för det. Men här vi samtidigt hette uppskott, så betyder det inte att halsna färra att sprätta upp som hundaland runt om allt landet. Hetta djäver möjliga möjligen edelstegar. Och Jan Johannesson har en av höjmen i dessa samgångna som har klarat att ökt rakstrun i samhällen. Alltså, det att driva de allmänna objekterna som är vi man för 800 miljoner kronor om år. Och så kan man säga, hur kan man så lägga möjligt rätt? Men väl är han att om landet spalde vi och över en 3-4 år kom vi en 3-4 miljoner om år till ett projekt. Det är så utanför inte känns att det man också om att vi har trots allt han får göra så lite med 5-6 miljarder och att man är ökt allt annat såna som vi 800 miljoner. Tack för det. Tack för det till vi med att säga till jag mycket sen hända ner från med uppskottstitlarna Bill Justin Sanders, va? Tack för formauer. Ja, det är stolt av att Jakob Mikkelsen som är känd att vara en av sån här stora fotbollsprofilen i vårt land. Är vi att lägga ett uppskott fram. Han känner ju allt till hetta virksomhet och idrotten av fotbollen. Ta i mentarna nämnt i 2014. Malte fra att jag undvig uppskottschapatel arena till gå. Ta nämnde det ösne att jag mäkta att rätt löstrun var att land öra lotäka efter stovåls och futchingar likle som gör det möjligt att bygga reka fotbollshallar i Färjön. Och det är just det som vi tar görs i hästen uppskotten. Vi tar faktiskt skått upp en stovåls och futchingar likle. Och det är väl huxande att mentarna nämnden kan vittgöra det om det akkurat ska vara 30% eller Gustav ska vara och i sådana vittgör. Ja. För dem. Jakob Mikkelsen, va? Ja, det är just så som Bill Sinsen säger att det ligger självande talmologen som mentarna att hitta på om nu 30% är akkurat här som vissa uppskott kan få gökt nu via man lackar det här ganska ner till en 4% och så vidare. Så tycker vi startverket på att det är möjliga för att få fram en sån höll. Och man ser bara akkurat mer att det har varit fantastiskt för sig att kunna bjuda åkara ungdom och åkara bötnon att finna möjligheten till att människor ännu mer. Och är pura samförd om att hvis detta var samtidigt och hvis vi främjar detta så blir det inte långt intill vi får ha ankra föringar som spelar i den allra bästa ligan i Europa. Det är så i Premier League eller i spanska ligan. Och det är vi stått att vi föringar uppleva det. Tack för det.